förmiddag på er hörni. För er som inte varit här tidigare, så jag som är Mike och för andra. Välkomna tillbaka hörni. Och jag tänkte i den här videon visa hur jag gör när vi tvättar husbilen. Och jag har tvättat på samma sätt med både husbilar och husvagnar. Så det är ingen större skillnad. Det som är viktigt att tänka på när man tvättar sina fritidsfordon, det är att man har ju tätningar runt till exempel fönster och öppningar i karossen. Nu är det inte så mycket på en sån här i och för sig som det är på en vanlig husbil, men hur som helst. Jag börjar med att lägga på en fälgrengöring. Och det som är fördelen med den här som jag har valt att använda är att den blir lila när den har gjort sitt jobb klart. Och det jag brukar göra är att jag lägger på två omgångar med den för säkerhets skull, så får man bort allt skit på fälgen. Så att vi börjar med det hörni. Så lägger jag även på däcket brukar jag göra så att det blir rent och snyggt. Och det viktigaste när man lägger på avfettning av någon form, vare sig det är på sin husbil eller på sin vanliga personbil, så är det att man tänker på att det måste få lite tid att verka. Och jag tycker om att göra lite bekvämt för mig och har ju nu fördelen även på jobbet att jag har en skumningsmunstycke, så att jag kommer skumma hela bilen sen, och jag kommer göra det faktiskt innan fälgrengöringen har hunnit verka klart riktigt, för då får en liten extra knuff. Så att vi tar och lägger på lite skum hörni, så får vi se hur det blir. Och sen har jag lagt på skummet, och jag vet om ni såg det på timelapsen här att jag började lägga på skummet nerifrån och upp. Och det är ju en fördel för att då rinner allt smuts av lite enklare. Och det här skummet som jag använder mig av, det är egentligen bara en vanlig alkalisk avfettning som jag använder mig av. Som funkar alldeles utmärkt bra att använda hemma i era garageuppfart eller vad ni nu tvättar någonstans. Just avfettning är ju omdebatterat just när det gäller fritidsfordon, och alkalisk avfettning går alldeles utomordentligt bra att användas av. Däremot petroleumbaserad som vanlig klassisk kallavfettning är inte att rekommendera att användas av. Och eftersom jag har lite förmåner på jobbet så har jag även en hetvattentvätt här. Så nu snår vi på lite värme på den. Och sen så ska vi ta och spola av där hörni. Och det blir ju likadant nu när jag spolar av bilen då, så spolar jag nerifrån och upp gör jag. Och det är ju återigen för att smutsen då lättare ska rinna av bilen, istället för att ta tvärtom att man spolar uppifrån och ner. Så man får lite dubbelverkande effekt av det, så att vi får hänga med och kika på det här hörni. Jag vet inte om ni såg, men hur fint smutsen släpper, och man behöver som sagt inte hålla på att skrubba, så att har man dessutom en repkänslig bil eller någonting liknande, eller inte så noga på den här just att det inte får bli någon repe på lacken. Men det som är skönt är att man slipper gnugga på de här som är väldigt repkänsliga på husbilar, så att det kan vara någonting att ta beaktning när man tvättar bilen faktiskt, att just den här metoden och skumma med alkoholisk avfettning är ju ganska trevligt faktiskt egentligen för att tvätta en bil. Annars vet vi allihopa hur det är att tvätta en husbil eller husvagn för den delen också. Det går precis lika bra att använda det på husvagnen men. Så att jag tar och fortsätter och spolar av den här. Och som sagt, en av fördelarna med att vara på jobbet att hålla på, det är att man har de här trappstegarna. Tvätta av solpanelerna och taket också, och därför så kan man inte vara så noga med första avspolningen egentligen på karossen eller på sidorna och bakpå, utan man kommer få spola av det en gång till sen, så att vi tar väl av och spolar av taket också hörni.
Som sagt, det viktiga när man tvättar, det är inte så stor fara när man tvättar inomhus här, men om man tvättar utomhus, det är att man inte låter tvättmedel torka in i lacken. Och gör det så är det inte hela världen egentligen, utan men lägg på lite nytt medel bara ifall ni kör med den här alkoholiska avfettningen, så kommer det lösa upp sig självt. Eftersom det var jul och allting så tänkte jag att vi ska nog ta och skrubba av våran krafter lite också så den blir riktigt bra. För man får inte bort allting med den här alkoholiska avfettningen tyvärr, utan det blir en del trafikfilm och lite sånt där som man får köra lite old school tvätt på. Så att vi tar och skrubbar av den också. Och jag brukar tvätta en sida och fronten eller baken i ett svep så att säga. Och sen så spolar man av, och som ni såg nu när man tvättar med borsten så kör man tvärtom. Man börjar uppifrån och jobbar sig neråt. Nu är det inte så stor fara i och med att vi har spolat av bilen med lite alkoholisk avfettning innan. Och för ni uppmärksamma så såg ni att jag undvek och skrubba på rutan på. Jesus. Så att vi spolar av den här sidan och sen fortsätter vi med nästa och bakpartiet också sen. Borde vara klara. Jag brukar föredra att spola av med kallt vatten så jag stänger av hetvattenfunktionen på tvätten. Och en annan sak att tänka på när ni tvättar med högtryckstvätt är att se upp i alla öppningar som ni har på husbilar och så vidare. Fönster, dörrar, luckor och så vidare. Spola inte direkt med högtryckstvätten där, utan håll lite avstånd. Och har ni möjlighet, som i det här fallet, ställa ner trycket lite så blir riktigt bra. Annars riskerar man att trycka in vatten på ställen där man inte vill ha det. Då var den avtvättad och klar då, och den får stå och självtorka inne på verkstaden. Lite medel som man kan använda då, eller inte kan använda. Som sagt var, kolla upp det här. Jag använder i huvudsak Meguiars produkter. Deras vanliga bilschampo och deras fällrengöring som ni såg, den här som varit lila. Och det är de medlen jag använder i huvudsak till husbilen. Och de funkar även på rutorna faktiskt. Men där får man ta en mjuk svamp och mycket, mycket, mycket skitmycket vatten rent ut sagt, för att man inte ska få repor på rutorna. Jag vet att det finns sådana här gör-det-själv-hallar och tvättar, och jag får ofta frågan på jobbet om jag tycker det är lämpligt att använda dem. Och det som är att jag har inte en aning vad det är för medel i de här maskinerna som man använder där. Och är det någonting som är petroleumbaserat så är det inte alls lämpligt att använda sig av till er husbil. Men som sagt, känner ni för det så kolla upp det lite noggrant innan, för det kan bli en tråkig och dyrbar åtgärd efteråt då, om tätningar och så vidare börjar läcka. Även högtryckstvätten som ni såg att jag använder, det gäller att använda den med lite förstånd och inte spola allt för kraftigt på öppningar. Och nu är det inte så mycket på den här i och för sig då, men eftersom det är i huvudsak en vanlig bil. Det som är extra, det är det här som det är betyl runt. Det är även runt rutorna, och där har jag i och för sig, för det som hängde med från början, så har jag även lagt en fog runt rutorna med ett MS-polymernim. Och sen är det även runt den rutan, och sen har jag även ingången till solpaneler och takluckan här uppe. Så att det gäller att vara lite försiktig och kolla noga upp det här med medlen. Det enda medlet kan jag säga som är godkänt att använda på rutorna, det är ett medel som Dometic själva har faktiskt, och det är det enda medlet som de har godkänt för att det inte ska få någonting. Det man absolut inte får använda på rutorna, som många blir frestade av, och jag ser det ibland på mitt jobb, det är när man har varit duktig och ska tvätta rutorna på vintern, så tar man T-röd. All alkohol är strängt förbjudet att använda på rutorna. För de kan till en början se alldeles utomordentligt snygga och prydda ut som de här gör, men när rutan rör sig eller när den blir ensam, så krackelerar hela rutan.
Men just de här rutorna är riktigt dyra är de, så att ta lite försiktigt och kolla upp innan. Är ni osäkra så ring till en handlare eller er husvagns- eller husbilsverkstad i närheten av er och fråga. Kommer ni kunna ge ett korrekt svar vad ni ska använda för någonting och inte. En annan sak som också är populärt att tvätta sina fordon med är diskmedel. Och diskmedel, det hörs ju på namnet, det har man till disken, inte på sin bil. För det är en nackdel att det torkar ut lacken. Dels torkar ut lacken och sen torkar ur alla packningar och lister. Så det är inte att rekommendera att använda. Och ja, det blir jätterent av naturligtvis. Men har ni vaxat ert fordon så kommer ni tvätta bort vaxlagret också. Så att kör med ett riktigt shampoo istället, hörni. Det var allt för den här gången, tänkte jag säga. Eller det var det jag sa också, och det är sant där. Jag ska ta och fortsätta med lite saker som jag ska göra invändigt i bilen, så att ni får hitta på någonting annat så länge, och det kommer en annan video lite senare, så glöm inte att prenumerera. Glöm inte bort den lilla klockan också, så ni ser när jag har lagt upp en ny film. Och har ni hängt ut hela tiden så här långt och tyckte det här var spännande, ge gärna en tumme upp hörni. Ha en trevlig fortsättning så ses vi nästa gång. Ha det bra, hej!